faktiskt lite osäker om det är 800 eller 900-talet, så det är bra om vi läser 1700 först. Där har vi Uppsalas centrum. Men vad sa du det här är för någonting? Gamla Uppsala. Det här är den gamla kärnan. Det här var Uppsala förr i tiden innan det flyttades dit först på 1600-talet eller något sånt innan. Så på medeltiden var det här centrum. Aha. Och de här kullarna? Är gamla vikingagravhögar. Från 800 eller 900-talet, jag vet inte exakt. Eller innan Kristus. Ja. Alltså Sverige blev ju kristianiserat först på 900-talet. Anska från Bremen var det första biskopen. Det var 925 eller något sånt han kom upp. Och de fick ju kämpa länge innan de hade etablerat kristendomen. Det var ju en förtryckad religion som ingen ville ha här uppe. Precis. De hängde med prästerna titt som tätt. Så det här är vikingakungars gravar. Mm. En sån där kulle gjorde man för en kung. Det är som pyramider nästan. Nej, pyramiderna har aldrig gjorts som begravningsplatser. Det är bara en som man har hittat på efteråt. Jasså. Pyramiderna var kraftverk för att samla fri energi och sprida fri energi. Under Atlantis tid redan, alltså. De är 25 000 år gamla någonstans där. Men kanske det här var något liknande i så fall också? Nej. Det här är inga tekniska. Det här är äkta gravar. Och här har man ju grävt in och sett också. Så den är ett där ligger det. Det var verkligen alltid en grav och det var ingenting annat. Det är inga hundar begravda här, det är kungar. Så vi kan, det finns någon bra anslagstavla någonstans där nere. Ja, vi vet inte.